Vad var det rätta? Vad var det rätta vinnan nu? Ja, det var ju rätta ordet. Alltså rätta ordet var ju tyngdlös, va? Nej, det kan det inte ha varit. Jo, det var tyngdlös. Okej. Inte djurpark utan tyngdlös. Mm. Och nu ska vi alltså då dra två vinnare ur den här gigantiska hög som vi har här. Och vem tar första? Det är tydligen jag då. Och jag känner mig som hurra! Och jag greppar här och jag har en vinnare. Jag greppar en gång till. Och Hoffman har en vinnare. Vänta, Hoffman har en andra. Hoffman har en andra vinnare. Okej, här har vi ett platt utmanglat litet mjölkpaket. Det står till Volramos på. På baksidan så står det tyngdlös. Och det är från Mattias Gustdolf i Hässleholm. Han har vunnit en klocka. Här har vi Sandra Karlsson från Bollnäs. Aha. Bollnäs? Ja, det är väldigt otydlig text nämligen. Mm. Kan inte riktigt tyda det här, men vi försöker hitta en klocka. Rätt svar är... tyngdlös, och det har de skrivit där uppe. Ja. Allt det här andra då som har skrivit, så visste du att 1891 rullade den första... Vi står ju på mjölkpaketet. Okej. Funka! Vi ska funka klockan. Funka. Tung! Klockan! Japp! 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 Vad är det? Nej, hade vi inte ringa in också? Ja, just det. Alla ni som vill ringa in idag till Volramos och tävla, ni ska veta hur många stjärnor det finns i Karlavagnens stjärnbild. Alltså hur många det finns. Och ni måste ha slutsiffra 0 eller 9. Och då ringer ni 020-767-000. Alltså... 020-767-000. Alltså hur många stjärnor och 0 och 9. Hoffman har tagit en ny vinnare. Ja. Nej. Han är ivrig på att det är just den som det gäller. Det är från Sara Mariskal från Sankt Hansgatan 24A. Och hon är 10 år och den och Sankt Hansgatan 24A är i Lund. Rätt svar på veckans rebus är... tyngdlös! Och tack ska du ha! Vi ska ha en vinnare till. En vinnare här, jag har hittat den! Nej, den där kan du inte använda! Och titta! Jag måste... jag bara greppar en här. Det ser ut som du letar efter något speciellt. Här. Svaret är tyngdlös. Och det är från Maria Johansson i Finspång. Och det är vår rätt adress. Och det är gubbe, och det är bonde, och det är mjölk. Och vi funkar! En klocka! Och den funkar vi till dessa. Vänta, klocka in! Duktiga! Bravo! Bravo! Jägaren och rådjur. Endast 7-8 meter skilde från hans villebråd. Det är en amerikansk försvarsstab. De ska inspektera regementet och generalen och kolla vem det är som har bäst soldat. Och alla får stora skälvan. Så därför så nu undrar då generalen om han ska lyckas överhuvudtaget att utbilda knasen till att bli den största idealsoldat som han kan tänka sig. Tyngdlös! En alkoral mittes kallar jordnärs orver huvudnädsen i film. Gissnes det gillsmörsen just det för Volramos. Ja, nu är det snart klart. Ja, men... Hej då! Vänta! Hej, vem är det? Hej, det är Karl-Johan. Karl-Johan, var ringer du från? Bohus Björka. Var ligger det någonstans? Utanför Göteborg. Utanför Göteborg, jaha. Du vet hur många stjärnor det finns i Karlavagnen? Ja. Hur många? 7. 7? Ja, men det är ju rätt bra! Hur lyckades du räkna dem så här mitt på dagen? Hur gjorde du det? Ja. Du har räknat dem förr?
Ja, du har stått där på nätterna och tittat upp i himlen och räknat dem. Har du räknat alla stjärnorna så här, alla stjärnbilder? Nej. Så du vet liksom skorpionen och sånt där. Nej, men tycker du inte det är sorgligt att de ska åka här då? Tycker du inte? Nej. Tycker du inte? Nej, hej då. Nej, vänta. Karl Johan, vet du vad? Vi ska tunka en klocka till dig. Du är med på det? Får du showa riktigt ordentligt? Utanför Göteborg, sa du? Det är bra. Kan du svara på dagens rebus? Nej. Det var vad dagens rebus? Vad har ju sagt det? Ja, just det. Vad var det då? Vad var det för ord? Vad var det för ord? Tyngdlös! Och du vinner ytterligare en klocka! Ytterligare en klocka, ja! Hepp! Valramos! Det är bra. Jag bara blir trött på den här karen. Han säger funkmästare. Han ska åka med hem helt enkelt. Valramos! Jag blir utsliten. Ja, den bara blir lite körig. Tack så mycket, Karl Johan. Tack. Tack. Hej då. Ha det bra. Ja, apropå hej då. Hej då. Ja, nu räcker det. Nej, men bara en. Valramos! Ja. Nu är det jag. Hej då. Ha det bra. Hej då. Hjälper du att stänga dörren? Ja. Så får vi komma härifrån. Ja. För nu. Och så kommer vi att backa lite. Glöm inte mig. Skicka ett vykort eller någonting. Ja, vi ska göra det. Du. Ja. Och så får du backa ner lite grann för nu är den turboredo, vet du. Turbo. Är du med? Jag vet inte, katten va? Hjälper oss att stänga dörren bara. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hälsa. Hoppas de skriver eller skickar vykort eller något. Trist. Hej då. Hej då. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt, men ja, det är inte så att du håller någon typ av kretskort. Har du någon? Du? Vigre? Hur har du tänkt att vi ska komma härifrån nu då? Den här fungerar ju. Ja, den verkar ju, tycker jag. Det är en sån. Underläpp. Harriet. Är en tjej som i sin fantasi förvandlas till... Du kan ju ta någon gammal film när vi står här och... Harriet är en tjej som i sin fantasi förvandlas till privatdetektiv. Och allting hon ser, det förvandlar hon till ett deckarfall som hon vill lösa.